Hej på er kära vänner. Joel här. Välkommen till min kanal. Ja, idag var jag i Nolhagas parkbad i Alingsås och badade. Det var jättekul. Ja, de hade ju sån här utomhusbubbelpool. Men det var jättekallt så man fick springa snabbt ut. Ja. Så då låg jag där och bubblade i 3 gånger. Så det var jättekul. Så åkte jag sån här vattenbana. Med såna här ringar på. Man åker med sån här åkring. Det är sån här upplåsbar åkring. Så det har jag gjort idag. Så jag har varit idag. Idag har jag varit i Alingsås. Där. Ja, det var jättekul. Ja, så jag kommer ju tillbaka lite en gång till i höst. Ja. Så det var jätteroligt. Och bada där och... Ja. Så det var en riktig upplevelse. Ja, ni får fortsätta trevlig lördag på er då. Ha det bra. Hej då.